förmiddag. Jag och Filippa har varit och handlat idag. På morgonen har vi stått och väckt och handlat. Nu så har vi kikat lite och rusa och ja, låter lite och på datorn. Ja, och lite så. Jag tänkte på det, jag skulle lösvård och så jag skulle visa det, men som vanligt så hade jag ingen batteri så jag kunde inte fota och så var det hemma och jag hade inte datan med mig. Okay. Sen så är ju inte jag sån som brukar fixa mig när jag bara går hemma. Så det har inte blivit jag tid så nu har jag inte fått se den. Men någon annan dag kanske. Ja, då så har vi väl inga speciella planer direkt utan får se om syrran har lite tid idag. Om ett annat jävla mat alkorna eller någonting sånt. Jag försöker få ta på lite batterier idag. Tänkte jag så jag kan börja fota lite igen. Ja, det blir lite roligare då om vloggen. Det blir lite så när jag inte kan fota och det är så mycket runt omkring liksom som skånas och sådär så att nu blir vloggen blir lite andrahand skulle man kunna säga. Jag försöker skärpa mig. Ja, det var väl det. Nu tycker Filippa det räcker så vi säger så. Puss och kram,